ska inte sitta i lampan och se vad den liksom var helt vit ut. Kan man släcka den? Ja, jag tror det kanske är bättre. Och jag säger välkommen till alla som är med oss nu här till dagens virtuella tillställning. Det är alltså en diskussion som är en del av den serien Svensk-finska politikerdialoger här på Hanaholmen. Och idag kommer det alltså att handla om utvecklingssamarbete och humanitärt bistånd. Och jag vill påminna om att publiken som finns med oss också kan ställa frågor via chattfunktionen. Och det går också bra att ställa på finska de här frågorna. Vi ska också försöka att eventuellt om det kommer in finska frågor så ska vi försöka översätta dem i farten. Det här är en diskussion som kommer att bandas och hittas senare på Hanaholmens webbplats. Jag heter alltså Mette Nordström, jag är moderator och allra först vill jag ge över ordet till Gunvor Kronman som är vd för Hanaholmen. Varsågod. Hej alla och hjärtligt välkomna också från min del. Jag sitter i en bil på väg till Vasa där vi ska diskutera hur Västerbotten och Österbotten kan intensivera sitt samarbete inom både näringsliv, akademi och politik för att också stödja nystarten av våra länder, så ute på bilaterala ärenden. Men idag politikerdialog nummer 5 i ordningen här på Hanaholmen. Det är ju en tid där vi inte kan så väldigt lätt besöka varandra och resande är svårt och det gör att det känns än mer viktigt att på också de här sätten att försöka upprätthålla en dialog mellan våra länder. Och det är viktigt att våra medborgare också ser att den här dialogen sker på politisk nivå. Det är så vi både skapar och håller fast i förtroende och tillit mellan våra länder som är så speciellt mellan Finland och Sverige. Idag diskuterar vi bistånd och humanitärt arbete som vi hörde här av Mette Nordberg. Vi kommer att fortsätta de här dialogerna under hösten med en rad samtal där allt från livsmedelssäkerhet, global uppvärmning och också hur våra länders relationer har påverkats av den här coronakrisen. För att nämna några av de teman som vi under hösten kommer att profilera. Men hjärtligt välkomna från mig och över tillbaka till dig Mette för att dra igång den här viktiga dialogen. Tack. Tack Gunvor och jag vill välkomna våra gäster, våra debattgäster. Här hände nu här i morse den sista stundens byte i Sverige. Peter Eriksson, svensk minister för internationellt utvecklingssamarbete. Han har ersatts av statssekreterare Per Olsson Frid. Men du är mycket välkommen ska du vara och känna dig. Och här i Finland så har vi Ville Skinnari, utvecklings- och utrikeshandelsminister som är din korrekta titel. Välkommen också du. Och ursprungligen hade vi en tanke att ni skulle kunna starta med några introduktionsord om jag säger så. Jag vet inte om Per Olsson Frida hunnit förbereda sig så mycket men att jag, därför ger jag för undantagsskull. Jag tänkte ge det till gästen, svenska gästen allra först. Men jag gjorde allra först till Ville Skinnari och kanske Sverige vill kommentera sen efter det. Varsågod Ville Skinnari. Tack så mycket. God morgon alla och hälsningar till Stockholm. Det är alltid trevligt att börja dagen med svenskarna. Det känns att den här dagen blir helt suverän. Helt toppen. Men alltså hälsningar till Vasa. Jag ska vara i Vasa imorgon och bygga upp vidare våra samarbete. Tack för inbjudan Gunvor. Hanaholmen har en fin tradition av att ordna dessa politiker samtal mellan representanter från Sverige och Finland. Jag är glad för att det är vår tur idag. Globala utvecklingsfrågor har aldrig varit lika aktuella som nu. Coronapandemin är en stor tragedi för hela världen. Även om den slår hårt i våra egna länder så är det klart att den slår hårdast mot det svagaste. Nästan 50 miljoner människor riskerar att hamna i extrem fattigdom.
Finland har fram till idag bidragit med drygt 50 miljoner euro till olika insatser för att bekämpa pandemin och dess konsekvenser. Det är bland annat stöd till att utveckla ett vaccin som alla får tillgång till. Trots krisläge är det viktigt att vi arbetar långsiktigt inom utvecklingssamarbete. Vi står fast vid att jobba för kvinnors och flickors jämlika möjligheter och skydda om frågor kring sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Dagens barn och ungdomar förtjänar en bra grundutbildning, möjligheter att förbilda sig och arbetstillfällen. En kris innebär också möjligheter. När vi nu åter uppbygger på global nivå så har vi en möjlighet att göra saker på ett nytt sätt. Building back better and greener är något som vi nordiska biståndsministrar kommit överens om att föra fram bland annat i FN. Coronapandemin är en mycket avslöjande tragedi. Den visar tydligt hur grym ojämlikheten kan vara, hur olika beredskapen att möta en kris är i olika länder och vilka konsekvenser detta får. Den globala återuppbyggnaden innebär också att man ser sig om efter modeller. Här har vi i Norden något viktigt att erbjuda. Våra öppna och jämlika demokratier ser ut att klara sig jämförelsevis bra både ekonomiskt och socialt. Samtidigt är det klart att bistånd endast utgör en liten del av det som behövs. FNs generalsekreterare har uppskattat att 10% av världsekonomin skulle behövas för att återhämta den globala ekonomin. Jag hoppas att vi kommer att se ett starkare samarbete mellan offentliga aktörer, företag och civila samhället. Pandemin har visat hur tätt vår hälsa, säkerhet och vårt välmående hänger ihop med hela världen. Detta kräver gemensamma internationella lösningar och det kräver resurser från flera olika håll. Vi nordiska biståndsministrar har jobbat tillsammans under krisen och visat vägen till hela världen och Europa. För oss det har varit viktigt att kunna reagera snabbt och samtidigt skapa strategin som håller på långa loppet. Men nu vill jag passa på och tacka en gång till för inbjudan. Jag ser fram emot att delta i den här viktiga diskussionen. Tack så mycket. Tack Ville Skinnari och jag ger gärna ordet över till statssekreterare Per Olsson Frid i Stockholm. Ja, tusen tack och också inleda med att tacka Hanöholmen för initiativet, för inbjudan. Också alltid roligt att få möta Ville och få inleda dagen med en sån här diskussion om väldigt viktiga frågor också i ett nordiskt perspektiv. Och jag är väldigt glad att ha möjligheten att få kunna ersätta Peter när han fick förhindra här med kort varsel. Men jag är väldigt glad att vara här. Jag tänker att Covid-19 visar oss hur komplex vår värld är. Det är såklart en stor global hälsokris. Men den visar också att det inte är den enda krisen vi har att hantera. Världen idag har en klimatkris, vi har en stor humanitär kris, en växande hungerkris. Hälsokrisen med covid. Vi har svåra socioekonomiska utmaningar. Flera av de här krissituationerna har också funnits förut, men de förstärks nu med covid-pandemin och tvingar oss att komma ihåg dem. Att vi inte glömmer bort att världen redan innan covid
var ganska utmanande för oss att leva i och styra rätt. Och när vi lägger mycket fokus och har gjort det under det här året på att hindra smittspridningen och stävja pandemins spridning, så måste vi också komma ihåg att inte glömma bort bieffekterna eller de socioekonomiska effekterna. Som i ett utvecklingsperspektiv för oss som jobbar med biståndet är extra viktigt, för i utvecklingsländerna har också den socioekonomiska effekten, våldet mot kvinnor, mödradödligheten, arbetslösheten, hungerkrisen, det har kommit före själva pandemin. Så pandemins effekter har kommit före pandemin som sådan. Och det här gör ju att vi har att hantera ett väldigt komplext system. Men som Ville säger, vi har jobbat tillsammans i Norden. Vi har försökt ta fram en gemensam ansats kring hur vi bygger tillbaka bättre, grönare, hållbarare. En karta för en värld som är mer jämlik och mer hållbar efter pandemin än vad den var när pandemin slog till. Och det är ett arbete vi kommer att fortsätta med. Men också så här inledningsvis, covid-19 har också stora, mycket större geopolitiska förändringar i världen. Tre av de fyra största ekonomierna har nu drabbats extremt hårt och är i stort sett i ett ekonomiskt fritt fall. USA, Brasilien, Indien har nu svåra nationella problem. Medan Kina, där som slogs hårt av pandemin i början, har kunnat komma tillbaka ekonomiskt. Det här skapar nya förutsättningar också för det globala samarbetet. Och när de här stormakterna tittar inåt, går i mer nationalistisk riktning, då krävs det att vi, Sverige, Finland, tillsammans med våra nordiska grannar och andra likasinnade, står upp för, tillsammans, för multilaterala lösningar, för globalt samarbete. Och det gör vi, och det har vi också gjort och visat vägen för under det här våren. Och vi behöver komma tillsammans så som vi gör i Norden. Och det är därför vi är de här utvecklingspolitiska, humanitära jättarna, trots att vi är små länder. Vår utveckling, vår säkerhet beror ju på också att världen blir mer jämlik, att världen blir mer hållbar. Och då behöver vi se till att komma tillbaka från det här på ett sätt som minskar riskerna för konflikt, minskar riskerna för kommande pandemier. Och att vi kommer tillbaka med ett perspektiv där både planetens hälsa och människors hälsa kan sättas i främsta rummet. Vi har inte kommit överens om de globala målen eller konventioner om mänskliga rättigheter eller Parisavtal för de soliga dagarna. Dagar där det är lätt att leva och där vi blir överens. Utan det är överenskommelser som vi slutit mellan länder för att vi ska kunna lita på dem, stödja dem, följa dem när de mörka molnen tornar upp sig på himlen. Och det gör de nu. Och det är nu vi ska hålla fast i dem. Och det är ju därför som vi i Norden, och vi vet ju om detta, det är ju därför vi nu står upp så tydligt för samarbete, för multilateralism, för hållbarhet, för jämställdhet, för jämlikhet. Och driver det här nu. Och gör det tillsammans. Så vi, på ett sätt så är det ju en kris i världen, en multipel kris i världen. Samtidigt så visar den för oss, precis som Ville säger, möjligheten att komma samman. Och vad vi kan åstadkomma när vi gör det bestämt. Världen behöver ledarskap. Världen behöver Norden. Norden behöver världen. Och det är nu vi kliver fram. Och det ska vi fortsätta göra såklart. Tack för det orden. Om jag får ta lite fasta på just det här om coronapandemin. Som förstås är en gigantisk kris. Och tillsammans med klimatförändringen så är det väldigt många larmrapporter som kommer in efter varandra. Jag undrar att hur stor är faran nu för att det arbete som har gjorts i fattiga länder, att det med att exempel förbättra då hälsonivån, möjligheter till utbildning, de mänskliga rättigheter, många av de här frågorna som nämndes här. Hur mycket av det här finns det fara att det går egentligen om intet på grund av coronapandemin? Ska jag svara? Ja, men precis. När det kommer till fattigdomsbekämpning, som ju kanske är grunden i utvecklingssamarbetet, så riskerar ju nu flera decenniers framgång av att lyfta människor fattigdom att gå förlorat. Världsbanken, Oxfam, stora aktörer visar att uppåt en 50 miljoner mer än så människor kommer knuffas tillbaka ut i extrem fattigdom på grund av covid. Människor vill lyfta ur extrem fattigdom de sista decennierna.
Och ekonomierna, värdekedjorna, de globala värdekedjorna är brutna, ekonomierna går ner. Och det är klart att det riskerar ju alltid också att drabba de som är mest utsatta. De som är furthest left behind, som FN och Agenda 2030 säger. Men samtidigt så är det ju nu fokus på att bygga tillbaka de här ekonomierna. Och då är ju möjligheten ändå där att skapa en ekonomi som inte driver ojämlikheten. Som inte driver planeten i förfall. Vi har ju sett en ekonomisk utveckling under hela 1900-talet och in också på det nya millenniet som har byggt på fossil energiutvinning, som har byggt på att klyftorna i världen och i våra länder har växt. Och nu måste vi, och det är vårt uppdrag, att styra tillsammans en ekonomi, en ekonomisk återhämtning som blir fossilfri, som blir mer jämlik, så att vi kan lämna efter en värld med bättre förutsättningar än den vi kom till. Så jag håller fast vid möjligheten, och jag vet att Ville och gruppen av nordiska biståndsministrar har tagit vara på just den möjligheten i det gemensamma samarbetet vi har haft under våren. Och som vi nu försöker påverka Världsbanken, IMF, FN-systemet att hålla fast vid. Att vi tar vara på möjligheten, bygger tillbaka bättre, mer jämlikt, mer jämställt och fossilfritt. Tack. Ville Skinnari fortsätta här. Ja, kanske kan jag fortsätta gällande de globala utmaningarna. Jag är också mycket orolig över rapporterna om matbristen som enligt FAO hotar att nå en katastrofal nivå. Det blev tidigt klart att pandemin leder till långvariga negativa socioekonomiska följer. På många håll är dessa värre än de omedelbara hälsokonsekvenserna. Coronapandemins följer är också mycket konstbestämda. Det är redan nu tydligt att den får långvariga negativa effekter på kvinnors och flickors ställningar. Ni nämnde här bägge två att det också finns en möjlighet i det här, det vill säga att man kanske när man tänker på återuppbyggnad och så att man kan göra mer av det här gröna satsningar, en grönare livsstil, grön teknologi och så vidare bortåt. Var befinner vi oss här? Är det här liksom det som man så att säga kan se som en ljusglimt som också kanske kan stoppa upp klimatförändringen, att man ser det här, det är en brådskande agenda, det behövs mycket internationellt samarbete och då liksom finns det möjligheterna och öppningarna här? Kanske det är för mig att börja. Det finns mycket nordiska satsning just nu på att bygga Green Bank, bättre och grönare, bygga tillbaka, och det har börjat och det ger resultat. Och till exempel Nordic Development Fund, det är ett bra exempel på hur kan man bygga upp tillsammans mellan nordiska länder gällande klimatförändring. Och uppgiften är enorm och vi har inte råd att misslyckas. Samtidigt måste vi också se grön återhämtning som en stor affärsmöjlighet. Det är vi skyldiga våra ungdomar och kommande generationer. För mig var en lärdomarna av den nordiska BBBG-processen hur väl vi komplementerar varandra i Norden, och det är ju jätteviktigt. Om jag minns rätt sa jag i ett av våra förberedande möten att ni svenskar, ni är utmärkta marknadsförare medan vi finländare är duktiga på ingenjörskonst. Så det är ju någonting unikt, det är ju någonting att vi måste fortsätta och jobba tillsammans, och det har vi gjort.
Jag tror också, precis som Ville, att det finns en enorm potential i ett närmare nordiskt samarbete i hur vi ser också på utveckling och hur vi vill att de globala samarbetena ska utvecklas och hur vi kommer framåt tillsammans. De nordiska länderna ihop är ju en ganska stor aktör, både mot de stora utvecklingsbankerna och mot FN-systemet. Och vi kompletterar varandra väl, och när vi gör det då har vi möjligheten att trycka på. Jag skulle säga att en sak som blir viktigt nu, det är också att vi ser på kopplingarna mellan klimatförändringarna och biologisk mångfald till exempel, som direkt är kopplat till våra möjligheter till försörjning och mat, som är kopplat till vilken konkurrens om naturresurser vi kommer se framöver, som i sin tur direkt kopplas till vilka konflikter vi kommer ha, hur många och hur intensiva. Vi vet att i framtiden så kommer de allra stora flertalet av världens fattiga, de kommer befinna sig i länder, i kontexter där det också är väpnad konflikt. Och de här konflikterna kommer bero på bland annat en ökad konkurrens om naturresurser. Så när vi bygger tillbaka bättre, när vi ser till att få en ekonomisk återhämtning som blir mer jämlik och hållbar, då handlar det framförallt också om att komma till rätta med hur vi hanterar ekosystem och naturresurser. För det minskar, driver inte konflikter lika hårt, och då får vi också möjlighet att lyfta människor ur fattigdom och komma framåt när det gäller fred och frihet och så vidare. Men en viktig konsekvens också av covid som vi ser, det är att flera länder ju har stängt ner, lockdowns med oproportionerliga konsekvenser vad gäller människors fria rörlighet, yttrandefrihet, öppna och allmänna val som skjuts på eller ställs in, och ganska auktoritära ledare har använt covid som en anledning att ytterligare skärpa sin egen makt över sin befolkning. Och det är klart att det är oerhört viktigt att bygga tillbaka mer inkluderande, mer öppet, mer grönt. Det kräver också att vi rullar tillbaka, att länder rullar tillbaka de här auktoritära processerna eller förändringarna. Och att vi också kan ta steg nu mot ökad öppenhet, mot demokrati, och att vi klarar av att bygga världen bättre också underifrån, där människors kraft tas tillvara i länder. Afrika till exempel, som har varit ett geografiskt fokus för vårt nordiska samhälle, men också världens äldsta ledare. Och det är klart att vi behöver hitta ett sätt att bygga tillbaka som gör att de här människorna, som är i framtiden, inte bara i Afrika utan i världen, att det är deras dagordning och det är deras drömmar vi bygger för att de ska kunna leva. Så det här hänger det ihop: demokrati, mänskliga rättigheter, öppenhet, klimatförändringar, planetens överlevnad, matförsörjningen, fred och konflikt. Det hänger väldigt starkt tillsammans. Covid-19 har visat det väldigt tydligt. Och därför behöver vi ha en kollektiv och bred ansats. Och jag tror att vi har, som Ville säger, vi har en historia i de nordiska länderna av att få det här att hänga samman. Och det gör också att vi har ganska stor och stark kraft när vi tillsammans möter resten av världen för att prata och planera och fatta beslut för att världen ska komma tillbaka. Tack. Vi har fått en fråga som egentligen för oss ganska naturligt in på första. På följande ämne, det vill säga, här kommer en fråga på finska. Jag ska försöka översätta det så här medan jag läser det. Tack både till minister Skinnari och till statssekreterare Olsson Frid för att man erkänner att humanitärt arbete och utvecklingssamarbete är viktigare än någonsin tidigare. Den ekonomiska situationen är ändå mycket svår i bägge länder, och man för en hård kamp eller hård diskussion om budgeten. Hur ser ministern och statssekreteraren på finansieringen av biståndspengar under år 2021? Och efter det, kommer det att finnas mera pengar för det här i Finland och Sverige? Och här vill jag ju själv tillägga att nu har vi ju samtidigt ekonomier som går på back både i Finland och i Sverige, som tog det påverka budgeten, inte sant? Vem vill börja? Är det
I Sverige börjar vi. Sverige börjar vi, ja. Det är en mycket bra fråga. Och jag tror som Ville nämnde inledningsvis så är ju behoven, FN-systemet, generalsekreteraren menar att behoven för att kunna bygga tillbaka bättre är motsvarar ungefär 10% av världsekonomin. Sverige ger idag 1% av vår BNI i utvecklingsbistånd. Och det är vi glada för, men det vore mycket att säga att vi i alla länder skulle lägga 10% av våra statsbudgetar i biståndet. Det visar på att vi behöver ha fler verktyg i utvecklingsfinansieringen än bara gåvobiståndet. Här behöver vi jobba med såväl skuldlättnader, förändringar i skuldsystemet för att frigöra medel som finns i utvecklingsländerna. Vi behöver se till att företag och andra aktörer betalar skatt där de är verksamma. Att vi har system också i utvecklingsländerna för att kunna ta in skatt och fördela det på ett mer jämlikt sätt. Vi behöver helt enkelt också mobilisera mycket mer extern investering i linje med de globala målen. Jag tror, och Sverige är övertygat om, att de globala målen är vägen ut ur den här krisen och de här kriserna vi idag upplever. Det är också vägen in till en bättre värld. Men då behöver skuldsystemet, skattesystemen, de additionella investeringarna från privat sektor och gåvobiståndet, handelspolitiken, tillsammans styras också efter de här målen så att de blir katalytiska och hjälper och förstärker varandra. Sverige kommer under nästa år, tror jag, inte behöva göra några nedskärningar i vårt bistånd. Och det är vi glada för. Som Ville sa, vi är såklart hårt drabbade av covid. Men vår samhällsmodell har möjliggjort för oss att vi kommer förmodligen att kunna komma tillbaka i så pass att vi inte behöver dra ner på vårt utvecklingsbistånd eller det humanitära biståndet, vilket såklart är väldigt glädjande. Men det krävs att vi jobbar katalytiskt och att vi tänker samman alla delar av utvecklingsfinansieringen. Biståndet, skuldfrågorna, skattefrågorna, investeringarna. Och att vi låter oss ledas av de globala målen, även om vi är offentliga aktörer eller privata, att vi bidrar tillsammans. Får jag ställa en tilläggsfråga här? Handlar det här nu alltså om en omfördelning, att ni helt enkelt tittar på var de här insatserna ska vara? En omfördelning av pengarna i relation till hur det har varit tidigare, till exempel tidigare år? Ja, alltså covid förändrar ju förutsättningarna för biståndet på så sätt att en del omprioriteringar behöver göras i olika kontexter. Det finns ju länder nu där det är mer prioriterat att vi hjälper till att bygga hälsosystemet än vad vi kanske har gjort tidigare och så vidare. Men det viktigaste är nog att vi ser att vi i alla fall inte kommer behöva, vi ser inga nedskärningar på grund av covid framför oss. Men sen måste man alltid ompröva så att resurserna vi har, för de är ju ändå knappa, även om de är generösa, att de gör mest nytta. Att de hjälper de allra fattigaste och är i de svåraste kontexterna. Så vi säkerställer att vi gör det bästa vi kan med de resurser vi har. Men sen utöver det menar jag att vi behöver också samla oss globalt kring både skuld och skatt och andra typer av investeringar. För att vi ska kunna komma framåt. Eftersom biståndet inte kommer räcka. Även om alla länder skulle ge, som Sverige, ge 1%. Så skulle det ändå inte vara tillräckligt. Så vi tvingas nu ha en bredare ansats. Tack. Tack. Hur är det Finland? Vi har en budgetkamp också här på gång. Och sker det omfördelningar? Hur tänker man hos oss? Här i Finland, våra regeringen har ökat finansiering globalt. Men alltså bilateralt. Men som sagt här tidigare från Sverige, det är jätteviktigt att mobilisera investering på både public och privat sidan. Och jag ser att handel måste stå i centrum för att ombyggnad
privata sektorn roll kommer att vara viktiga i nära framtiden. Och alltså här i Finland har vi länge talat om övergripande säkerhet. I vårt regeringsprogram står också klart och tydligt att utvecklingspolitiken utgör en central del utrikes- och säkerhetspolitik. Jag upplever att nu senast med coronapandemin det har blivit tydligt för alla att dessa frågor hänger samman. Och man kan säga att just nu här i Finland, i Helsingfors, vi jobbar vid budgeten till nästa år. Och det är ju viktigt att ha långsiktigt visionen över, inte bara för 4 år, men ha visionen för, man kan säga, 12 år. Att man kan bygga övergripande säkerhet, men alltså utvecklings- och handelspolitik tillsammans. När du talar om långsiktiga mål och visioner, så vi hade ju upplevde ju en period här för 2016 var det visst att det var stora nedskärningar i biståndsbudgeten. Kan du beskriva vad det gör åt biståndsarbete när man gör drastiska och stora nedskärningar i budgeten? Biståndsbudgeten alltså. Det är svårt att säga att nu har vi lite problem med förbindelserna. Vi tappar Ville Skinner för tillfället. Jag vet inte om Stockholm vill eventuellt spekulera i det här. Ni hade å andra sidan hade ni för några år sedan hade ni ett lyxproblem att ni hade så stark ekonomi att det kom ganska mycket pengar in till biståndsbudgeten. Men kan du lite problematisera kring det här att när det blir så stora kast, vad är det som händer? När det blir stora och tvära kast så drabbas ju såklart långsiktigheten och kontinuiteten. Bistånd är ju ingen quick fix och det kräver att man håller i. Det kräver långsiktiga partnerskap, det kräver förtroende, det kräver uppföljning och det är ett arbete som måste pågå hela tiden. Och det krävs närvaro på marken och som sagt långvariga relationer. Så att, tvära kast, det är klart att det drabbar alltid någon verksamhet någonstans. Och i en värld med så snabbt ökande behov som vi ser inom hunger, inom jämställdhet, bara ekonomisk egenmakt och klimatförändringar och konflikt. Det är klart att alla nedskärningar av medel som går in för att hjälpa det systemet drabbar ju människor. Då drabbar de allra fattigaste, oftast kvinnor, oftast barn, allra först. Och därför så bör man försöka undvika det. I ett läge där länder behöver göra neddragningar tillfälligt eller på sikt, så krävs det att man gör det väldigt välplanerat. Så att man hinner fasa in eller fasa ut på ett ordnat sätt. Att ha ett 1%-mål som Sverige har gynnar ju såklart långsiktigt de allra fattigaste. Det gör att vi har inte en det gör helt enkelt att som det att i det långa loppet så har vi inte en diskussion om exakt hur behoven är och exakt vilka pengar som ska användas, utan vi är överens om att en hundradel av vårt växande välstånd, det ska vi i solidaritet bidra till utveckling också i fattigare länder, till fattigdomsbekämpning, till att ge människor förutsättningar att komma ur förtryck och göra sin röst hörd och bekämpa klimatförändringarna globalt. Och det är en mycket bra princip, för det gör att vi får planeringsförutsättningar. Går det bra för Sveriges ekonomi, då har vi också mer pengar. Går det sämre, då får vi mindre pengar. Men principen som sådan ligger fast och det gör att vi får förutsättningar att bygga de här långsiktiga partnerskapen som krävs för att vi ska bli effektiva på marken. Så det är såklart bra. Men man måste ha respekt i det här läget att det är klart att väldigt många av OECD-länderna som är de största givarna i biståndet, de har drabbats väldigt hårt av covid också ekonomiskt.
Och det är klart att då blir det ju mindre pengar. Även om alla skulle ligga på 1% så blir det mindre medel till utvecklingssystemet som sådant. Och tillfälligt förhoppningsvis, och det får vi ha respekt för. Men det kräver att vi också då vågar ta andra instrument. Såsom skuld, lättnader, skattefrågor och andra investeringar som ville säga. Så att här behöver vi nu lära oss att jobba med hela verktygslådan som vi brukar säga. Tack, och där har vi minister Skinnare tillbaka i bild också. Välkommen tillbaka. Ja, vi pratar här om när det är stora nedskärningar och hur det drabbar biståndet så där när man har långsiktiga planer. Finland har haft svårt att nå målet 0,7% av BNI. Hur ser läget ut nu då för Finlands del? Mikrofonen. Ett ögonblick, vi ska se om vi kan åtgärda det här. Vår tekniska personal. Här, varsågod, nu borde mikrofonen. Ja, tack så mycket. Förlåt mig, konnektion avbröt. Och jag missade kanske en minut. Som jag sagt tidigare, vi har sådana målsiktning i våra regeringsprogram att långsiktigt vi kan jobba vidare och har 0,7% målsiktning som resultat. Men det är ju någonting att våra regeringen ville alltså göra i början, att det är inte bara 4 år målsiktning, det måste vara ungefär 12 eller mera. Och det är ju viktigt att förstå att vi har sådana strategi som är långsiktigt. Och vi har våra fokus till exempel i klimatfrågor, jämlikhet och andra sektorer såklart. Att man kan jobba inte bara bilateralt i världen, men alltså i EU-nivå, till exempel med Team Europe, som är just nu jätteviktigt med kommission och Jutta Urpilainen i Bryssel, men alltså globalt i multinivå med FN till exempel. Och här kommer en fråga från Kimmo Sassi, välkänd politiker i finländska och nordiska förhållanden. Borde vi aktivt driva bättre investeringsskydd i utvecklingsländer för att locka investeringar till dessa länder? Vem vill svara? Är det för Sverige att börja? Ja, investeringsskydd, jag vet inte vad frågeställaren menar med det, men vi har ju en roll med biståndet att vi kan jobba med garantiramar, ge garantier till exempel, eller ta risken som en investerare behöver göra när man investerar i utvecklingskontexter. Så kan biståndet hjälpa till att ta de riskerna som behöver tas för att göra det mer attraktivt att göra de investeringarna. Och vi försöker jobba med med sådana verktyg. Vi ökar på den svenska biståndsmyndigheten Sidas garantiram så att de har större möjlighet att göra garantier för just att kunna locka investeringar och möjliggöra för marknader att växa tillbaka mer inkluderande än vad de har varit. Men också genom ett statligt bolag, Swedfund, som kan gå in och ta risker och investera utan att ha samma krav på att räkna tillbaka sin investering snabbt. Detta skapar då en möjlighet för andra investerare att komma efter. Så här är det ett exempel på hur vi kan jobba katalytiskt inom utvecklingssamarbetet. Och det blir allt viktigare i spåren efter covid. När marknader ska få fäste igen och växa fram igen. Att vi säkerställer att också människor som är på flykt kan ha tillgång till marknaden. Att också kvinnor kan få tillgång till marknaden. Eller att unga entreprenörer kan få möjlighet att starta upp ett eget jordbruk till exempel. Med hjälp av den typen av insatser. Men sen är det ju viktigt att de privata aktörerna är också bestämda och villiga att bidra och går in och styr rätt sina investeringar, följer och respekterar mänskliga rättigheter och agenda, de globala målen.
och så vidare. Och här, inte minst, så tror jag att ganska stora nordiska bolag har möjlighet att vara goda förebilder. Nordiska försäkringsbolag, investeringsbanker behöver visa att vi ser att det också är gynnsamt ekonomiskt att investera i utvecklingsländer, att respektera mänskliga rättigheter, hållbarhetsmål och så vidare. Och där måste jag säga att biståndet har också, och där kanske är intressant att höra Willes perspektiv på, men vi har också en stark normerande kraft genom att vi har en sån tydlig gemensam nordisk röst inom biståndet. Att det blir en normerande kraft så att andra sektorer och aktörer i de nordiska länderna också kan hänga med, hänga på, bidra och samtidigt respektera de normer och värden som vi lyfter inom biståndet. Ja, tack så mycket. Kanske det nu för mig att fortsätta. Sedan 2016 har finansiella investeringar i utvecklingspolitik varit en del av Finlands utvecklingsbistånd. Bland annat stöder de utvecklingsländernas egen affärsverksamhet. Finansiella investeringar skiljer sig från gåvohjälp genom att det investerade kapitalet returneras. Vi inför utvecklingspolitiska finansiella investeringar utöver utvecklingsstöd i form av gåvor. Det har formen av investeringar eller lån. Men det är alltså frågan, frågan är riskhantering alltså. Att hur kan man jobba med IFC, hur kan man jobba med banksektoren, hur är det med Europeiska investmentbank här i Europa och EBRD. Och till exempel just nu i Afrika, det är sådana situation att Kina är jätteaggressiv. Och frågan är att har vi lösningar här i Europa? Har vi koncepten att vi kan svara på infrastrukturfrågor till exempel? Och det är ju någonting att vi talar just nu inom Europa mellan EU 27 ministrar till exempel. Om jag får fortsätta lite på det här, för den här tankegången när det gäller ekonomier och när de här länder nämnde Afrika, där är många länder som har tagit sig ur under senaste åren ur i värsta fattigdomsträsket åtminstone. Hur mycket tycker ni så där att det beror egentligen på biståndet och hur mycket egentligen på att det är mer diversifierade ekonomier idag där till exempel jordbruket inte har lika stark roll utan andra sektorer har egentligen växt fram, och är det där som insatserna ska finnas också från våra länder? Om jag ska börja, men det är klart att det finns många anledningar till varför en ekonomi växer. Men det går inte att säga att det beror bara på handel eller bara på diversifiering och inte på biståndet. För att det är också i biståndet som den utbytet på akademisk nivå, framväxten av en utbildningssektor har funnits, på vilken de här investeringarna sen kan ske. I ett land där vi tillsammans i Norden har under lång tid investerat i utbildningssektorn har ju såklart gjort att man har en befolkning idag som är mer mottaglig för att också klara sig i en ny ekonomi eller i en digital värld och så vidare. Så det här hänger väldigt samman, och jag tror det är olyckligt att peka på att det är antingen i biståndet eller handeln eller om liksom andra ekonomiska anledningar, utan det hänger väldigt tydligt tillsammans. Jag tror nu att biståndet igen dock får en förstärkt betydelse, för att i biståndet kommer det också tydliga värderingar. Och jag sa innan att vi nu har världens största ungdomsgeneration på den afrikanska kontinenten. Det är en ungdomsgeneration som inte bara ropar efter jobb, efter investeringar, utan de jobbar också efter, de ropar också efter öppenhet, efter transparent, ansvarsutkrävande, demokrati. De kräver att de ska få vara med och bygga sitt samhälle. Och där behövs biståndet, så att vi får en synergi
mellan den ekonomiska utvecklingen och den sociala utvecklingen och den miljömässiga hållbara utvecklingen. Och det är bara då de här länderna tillsammans med oss vi kan lyfta och bygga tillbaka världen bättre. Så vi är skyldiga människor, de allra fattigaste, de allra mest sårbara och utsatta, att inte bara komma med en ekonomisk plan. Så vi måste också bidra med en rättighetsplan, en demokratisk plan, en social plan. Och det kan vi, det kommer med biståndet. Så därför ett bra programmerat katalytiskt bistånd som drar till sig investeringar, som bidrar med ekonomin och som får människor samman i en social hållbar utveckling. Det är vägen framåt. Så därför behövs vi. Vill minister Skinner fortsätta eller? Ja, tack så mycket. Utvecklingsroll i bistånd. Jag kan säga att till exempel Education Cannot Wait. Det är ett jätteviktigt projekt och koncept. Och till exempel Finland har investerat 3 miljoner euro till fonden Education Cannot Wait. Jag vet att Sverige också bidragit till fonden som förra året hjälpte 2,6 miljoner barn skolgång. Som värst var 90% av världens skolor stängda just nu. Så pandemin har haft stora konsekvenser för världens skolelever. 500 miljoner barn hade ingen tillgång till distansundervisning. Så det är ju jätteviktigt att alltså i utbildningssektoren jobbar vi tillsammans mellan Finland och Sverige, nordiska länder, men alltså med hela Europa och Team Europe. Tack. Jag skulle gärna vilja lite spinna vidare på det här. Ni har nämnt flera gånger att speciellt kvinnor och flickor, satsningar på kvinnor och flickor ligger i fokus. Och nu så verkar det ju ännu mer oroväckande än någonsin tidigare. Här fanns en FN-rapport om att ytterligare 47 miljoner kvinnor drivs i fattigdom nu på grund av coronapandemin. Jag hörde senast idag rapporter om att barnäktenskap blir allt större hot eftersom flickor inte längre har haft, eller de har nu svåra möjligheter till utbildning. De har helt tänkt trilla bort från skolgången och familjerna har inte råd att låta dem gå i skola på nytt. Det här låter ju väldigt oroväckande. Räcker de här insatserna som ni nu nämner eller borde vi helt enkelt liksom satsa ännu mera? Jag håller med om din beskrivning. Alltså för jämställdhet och för kvinnor och flickors rättigheter så har pandemin medfört väldigt många väldigt oroväckande konsekvenser. Du nämnde några, men våld i hemmet ökar. Våld mot kvinnor ökar med ungefär 30% under covid-tiden. Marginalisering, högt tryck på de samhällsbärande omsorgssektorerna där kvinnor ju är och jobbar. Det är ju kvinnor som har stått i den första fronten i covid-hanteringen också. Vi ser att andra viktiga hälsofrågor inom sexuell reproduktiv hälsa och rättigheter trycks undan. Samma tendenser som vi har sett när vi har försökt bekämpa ebola. Att istället så har mödradödligheten ökat, istället så har malaria ökat och så vidare. HIV-patienter som inte kan komma till sjukhuset och få ut sina mediciner till exempel. Och återigen, kvinnor och flickor, de som drabbas allra värst. Detta är ju anledningen till varför vi har en feministisk utrikespolitik i Sverige. Det är därför vi alltid vill sätta kvinnor och flickors rättigheter, deras representation och deras resurser främst. Och vi har ju väldigt stora och starka investeringar i detta. Jämställdhet är en del av samtliga av våra bilaterala biståndsstrategier och avtal med länder. Vi är den största finansiären av UN Women, av UNFPA och de stora aktörerna globalt som jobbar just med de här frågorna. Och under covid har vi också säkerställt extra pengar för tillgång till preventivmedel för att också Globala fonden mot malaria, tuberkulos och
och HIV ska ha resurser och inte bara pengar i just den rena covid-hanteringen. Räcker detta? Det är tveksamt. Det räcker inte att det är vi och Norden och några till. Vi har ett starkt jämställdhetsfokus från Norden och det har visat sig vara helt rätt. Vi hade det innan covid och vi har haft det under covid. Vi måste fortsätta hålla i och ta det ledarskapet. För jag tror att det är någonting som har visat sig, det är att när inte Norden är där och inte vår röst höjs för de här kvinnorna och flickornas utsatthet och rättigheter och aktörskap, då är det ingen annan som gör det heller. Så vi behöver fortsätta hålla på. Jag tror att det är svaret på din fråga. Räcker det? Det räcker inte fram tills nu. Utan det är nu det avgörs om vi klarar av att fortsätta. Och gör vi det, det är klart att då ska vi också vända den här utvecklingen tillsammans. Hur kommenterar minister Skinnari? Det är ju också en viktig fråga, en viktig punkt för Finland, flickor och kvinnors situation i fattiga länder. No, kvinnors rättigheter, sexuell och reproduktiv hälsa har mött ökande motstånd de senaste åren i världen. Vårt nära samarbete, till exempel med Sverige och de övriga nordiska länder och like-minded länder i världen, blir därför extra viktig just nu. Finlands och Sveriges stöd till exempel till UNFPAs Somalia-program är ett bra exempel på detta samarbete och engagemang i SRHR-sektorn. Men till slut skulle jag vilja flytta fram en sak som är aktuellt i Finland just nu. Samhällelig investering hjälper till att skapa välfärd på ett effektivt och resurseffektivt sätt. Det är ett sätt att kanalisera privat kapital till projekt som syftar till positiv och mätbar samhällsnytta. FNs samhällelig investeringskontor, UNOPS, öppnar ett kontor i Finland som öppnar nya möjligheter här i Helsingfors i Finland, men alltså i våra samarbete mellan nordiska länder. Och verksamhet börjar nu i hösten. Ni har flera gånger här betonat det nordiska samarbetets betydelse, samarbete mellan Finland och Sverige och andra nordiska länder, och att vi har liknande värderingar. Men hur är det med det multilaterala samarbetet? Här nämndes också att geopolitiskt så märker man hur labil situationen är, speciellt på grund av läget i USA och Brasilien. Det här, här finns ju också skeptiker i de här länderna när det gäller det multilaterala samarbetet. Finns det en framtid? Ser vi att FN-organ ska kunna agera när vi har politiska aktörer i vissa länder som helt enkelt inte är speciellt FN-vänliga? Jag tänkte kanske om Ville ville börja den här gången. Ja, jag kan börja. Men kanske kunde jag börja med EU och EUs roll. EU-institutionerna och medlemssamlingarna bidrar tillsammans mest i världen till utvecklingssamarbete och humanitärt bistånd. Och faktum är att via EU, Finland och Sverige påverkar överallt i världen. Men gällande global situation, frågan är också att man måste följa vad händer i USA, vad är situation efter valet. Man kan säga att om Biden är valt, kanske det är lite olikt gällande globalt multisamarbete. Jag hoppas så, till exempel i FN. Och det är alltså frågan med Kina. Men alltså för EU. Man måste alltså förstå att nu är det dags för EU att bygga upp
någonting nytt, ha ledarskap och visionen till hela världen. Och det är ju någonting att jag ville säga. Det är alltså för EUs roll och Tysklands EU-ordförandeskap att visa vägen till hela världen. Ja, tack Ville för att du lyfter EU-perspektivet och tack till Finland för det goda samarbete vi har haft, Sverige och Finland, till exempel med att driva fram jämställdhetsfrågorna men också en rad andra viktiga frågor i hur EUs gemensamma utrikespolitik och utvecklingspolitik ska se ut, inte minst inom ramen av den långtidsbudget som nu beslutas. Det har ju visat på att svensk-finskt samarbete verkligen kan ge resultat i multilaterala. Jag skulle kanske bara vilja lägga till att det är klart att med covid-19 så är det ganska lätt att måla upp dystra scenarios för världen. Och det visar sig ju med den här pandemin att inget land klarar sig själv. Men som jag inledde med, vi behöver hålla fast vid ett mer positiv berättelse om framtiden för att också väcka hopp och kraft och ingjuta mod i oss själva och de som vi behöver ha med oss i den här resan framåt. Bekämpningen av den här pandemin och covid-19 kan ju också leda till ett mer samstämmigt, ett mer koordinerat multilateralt globalt system som tar chansen nu och visar sin relevans, som jämnar ut styrkeförhållanden mellan olika länder i världen och olika geopolitiska konflikter till förmån för en mer gemensam väg framåt. Ett aldrig mer är ju på sin plats nu. Och att vi kan rusta världen mot framtida pandemier och mot naturkatastrofer. Att vi förstärker arbetet med motståndskraft och resiliens, minskade klimatförändringar, ökad matsäkerhet och minskad hunger och svält. Att vi kan skapa den här mer inkluderande ekonomiska utvecklingen där människor kommer med. Unga människor kommer med, kvinnor och flickor räknas för första gången. Men det är klart att det positiva scenariot, det kommer inte gratis. Det kräver av oss ett mod, såväl politiskt ledarskap som ekonomiskt och ekonomiskt modiga investeringar. Och som Norden så måste vi ha det modet. Vi behöver vara den rösten och vi behöver bära det ledarskapet. Det är svårt för ett enskilt litet land att göra, men tillsammans i Norden så kan vi bära det ledarskapet också på global arena. Och det har vi visat under våren under det här året. Ville och de nordiska biståndsministrarna har tagit det ledarskapet på sig. Och det tycker jag visar att Norden är här för att spela en roll. Och det tror jag är bra för våra länder och för världen i stort. Och det kan komma ur covid-pandemin. Och ett sånt scenario ska vi hålla fast i. Åtminstone jag känner stort hopp och mod och kraft i den berättelsen. Och med de hoppingivande orden så avslutar vi faktiskt den här gången. Vår tid är slut här nu. Jag tackar hjärtligt våra debattgäster. Jag tackar hjärtligt vår publik. Den här diskussionen kan ni också se senare på Hanna Holmens webbplats. Och så tackar jag för mig. Hej. Stort tack. Tack så mycket. Stort tack.